Det som jag har gjort här då, det är att jag gjorde 2017 så skapade jag då en utsökning av folk i Gamla stan och så vidare och så vidare. Så en variant här är att jag skapade då en sökning som går och säger var ligger Stortorget? 1 kilometer från Stortorget, hämta ut de punkter som finns i Wikidata. Och det här har då ökat, nu har vi alltså 1272 punkter här. Och då har jag gjort att jag säger färglägg punkterna efter vilken arkitekt som finns. Och då kan vi börja titta på Karl Kureman då. Puff. Då har han, finns han anlagd på den här punkten då. Och det är Wikidata Q10539315. Så här är vi nere då på Jakobsgatan 19 som har en bild och så har någon lagt till två arkitekter. Men ingen har lagt på källa, vilket är dåligt. Tittar vi på någon annan. Nikotin den äldre. Då har han gjort Q104 då. Doglaska palatset. Och där har vi då en koordinat. Vi har vilka arkitekter det var. Och det är vid olika tidpunkter. Och här hade väl Åbom gjort om fasaden. Vilket är rätt snyggt skrivet. Och det finns på ett språk. Intressant här är att då har jag en plugin. Som säger att det här Q104. Har en koppling då. Och då kan jag hämta den kopplingen genom att köra en fråga efter vilka objekt i Wiki i OpenStreetMap har detta Q-nummer. Så går vi in och tittar på den här punkten här som är då kartprogrammet. Samma idé ungefär som Wikipedia. Så har någon lagt upp massa grejer här. Men man har även lagt upp kopplingen till Wikidata. Så det betyder att då får vi en yta och relationer till massa andra objekt va. Så det är ju snyggt. Och då kan vi även gå ut och kolla. Här kan vi kolla. Vilka objekt finns här? Och då finns det ett museum. Det finns ett kvarter. Det finns en turistinformation. Plats för tillbedjan. Slottkyrka. Och där har någon lagt upp telefoner och sånt. Men de har också lagt upp kopplingen till Q-nummer här va. Och då kommer man till våran kunskapsgraf. Och det är så här man skulle vilja göra då. Att man kan... Det jag tittar nu då på när jag ser... Stockholmskälla. Det är att man har byggnad, bild, punkt. Och så kan man visa på kartan. Men här har vi ju då mycket, mycket mer. Så går man in och tittar, tar upp den här slottskyrkan nu då. Så kan vi ju få upp en graf av vilka kopplingar har. Vi kan visa det här på olika språk och så vidare och så vidare. Så här får jag en graf. Jag har då default-inställning svenska. Men jag skulle ju då kunna lika gärna skriva Joslang och sen ta ZH. Och då är det ju alla kära kinesiska turister va, som skulle få upp det här. Näst största språket i Sverige är ju arabiska, det är AR. Så då skulle de kunna läsa det här. Då blir det höger till vänster och där det inte finns då arabiska, då blir det på fallback svenska eller engelska tror jag. Det intressanta i det här är ju att det här tror vi på kommer att bli ännu större. Då. Så vi har stöd för 200-300 språk. Det vi vill göra nu är att utveckla det här så att Wikidata innehåller så mycket metadata så även att vi ska kunna skriva en artikel på arabiska om slottet. Och det heter Abstract Wikipedia. Men det vi ser är att engelsk Wikipedia har hälften av alla artiklar men de har inte alla artiklar som finns på svenska och så vidare. Och vi kommer aldrig ha folk som kommer att skriva artiklar om allting va. Så därför är det väldigt bra att vi får in metadata från museer och alla andra så att vi kan skapa de här grejerna. Så här har vi då grafen för hela. Och då kan vi vandra i grafen och se Karl Håleman
vad har han gjort? Vi kan även gå ner hit och säga incoming. Då kan fråga, vem är det som pekar på slottkyrkan? Han gissar att vi har några som har dött där. Om det här nu vill. Det kan ju vara att det är en jobbig fråga. Ja, det verkar vara alldeles för jobbigt. Testa på den då, Karl Håleman. Här kanske vi fick bättre. Ja. Så han är arkitekt för 22 byggnader i staden. Och då kan vi just klicka vidare på dem och se vad Gävle slott verkar han ha gjort då. Och då vet vi om Gävle slott att den är... ja, ligger nära Gavlån och så vidare och så vidare, va? Och att det är neoklassisk arkitektur. Och så kan man då klicka på den och få reda på hur skrivs det. Och här, det här är det börjar bli komplext då. Dels som man ska göra på flera språk, men det är wiki-världen har bra på. Och sen är det från vilka objekt ska man ha. Så jag sitter just nu och har en diskussion om runstenar. Och där skulle jag ju vilja se att vi har samma sätt att beskriva saker och ting. Så nu har vi, hur gör vi till exempel med en runsten som har försvunnit? Och då har vi har vi nu evighetsruner som inte visar upp så mycket strukturerad information som jag hade hoppats. De säger att den är borta. Och där skulle vi vilja berätta då, liksom, det är ett sätt. Men sen så kommer det en massa text här. Och det här kanske man skulle vilja också ha beskrivet som strukturerad daga. Att 5 fragment återfunna och sen har man lyckats tappa bort dem igen, va? Hur gör vi det då i wiki-världen? Och jag har då börjat titta på det här då. Och här ser vi då att jag har lagt in på svenska, vi har lagt in när den är förlorad. Vi har en koppling till en bild. Och bilden i det här fallet är då U176. Och den finns här borta. Och det nya vi gör nu, det är att vi i bilden säger att det pekar tillbaka till Wikidata. Så det här är inte Wikidata. Förlåt, det här är Wikibase. Och Wikibase har då i sin tur en egen installation som är som Wikidata. Då. Så där kan man gå ut och titta på den. Så att vi kan gå in och titta på det här objektet här som då har det unika numret M som ni ser. Men... jag kan då på samma skriva JSON så får jag det maskinläsbart. Så då skulle man kunna ha data round trip. Vi säger någonting, vi jämför med vad vi visar i bilden på något annat. Och tittar vi här nu då, så finns det då här att vi säger att det är P180, att den avbildar det som heter Q2830. Går vi bort hit, titta på den bilden, så kan vi då även göra så att vi säger att den här bilden är ju då avbildad. Då kan vi också säga vilken del, nu är det i hela delen här så det blir lite opedagogiskt. Då. Men man skulle kunna börja märka upp runor och vilken figur det är. Så nu gör jag det här, om jag nu är inloggad och det är jag nog. Och så hoppar vi tillbaka. Så betyder det att jag har sagt vilken del av bilden den här finns i. Och det är alltså en punkt som är 5% in, 4% ner och sen är den 86% hög och 91% bred av totallängden. Då. Och går vi då och tittar på det här och hämtar ut den, så får vi då P2677 och så får vi vilka punkter den är. Så då går det enormt enkelt. Kan man då börja jobba till exempel med evighetsrunor och säga att ni har den bilden, vi har den bilden, det här är ert ID, det här är vårt ID. Den här delen tycker vi är den, vilken del tycker ni är, vilken sten och vilka stenar det är eller vilket fragment det är, va?
Men det blir ju väldigt, väldigt komplext. Idag har vi inget bra ställe att kommunicera. Det känns nästan som man är rädd att prata ihop sig. Vi har lyckade fall, och det är ju till exempel Our World in Data, som sitter och samlar ihop data för hela världen. De har ju enorma problem med sådana aktörer som FOM, som inte alls verkar vara datadrivna. Utan vad de gör, det är att de går hit och så samlar de ihop all data de hittar. Så går vi och tittar på Sverige, som tyvärr då inte alls är bäst i klassen. Så har de lyckats, de kom igång och levererade data i december, och så var det lite hackigt och sådär. Men det är fortfarande så levereras datan på en webbsida. Sen går de och tar webbsidan och lägger ner det hit. Jag vet inte om de sitter för hand eller någonting. Så de här tabellerna sitter de och gör. Och det är liksom jättedåligt. Det står ju inte vilken vaccin som är använt. Egentligen skulle man vilja ha per batch. Ska vi börja spåra data liksom, och biverkningar på hela världen, så kanske så måste man ju ha mycket bättre. Nu står det bara liksom Oxford, AstraZeneca, och så det är väldigt, väldigt primitivt. Det intressanta är ju då, om man tittar på Turkiet, så finns de också med här, och där så läggs det in varje dag, och det de har realtids rapportering. Så det vi ser här är att de har då lyckats troligen gjort 7,4 miljoner nu då. Första dos 6 och 1,2 andra. De har per distrikt så här. Jag tror Sverige har också någonstans något liknande, va. Så ser vi att det står 74 39 910, och så gör vi refresh på den här sidan, så var det samma sak. Så då var det inte uppdaterat. 1723, det står väl när det är uppdaterat då, så det kanske sker mindre sällan nu då. Men vad jag förstått de har alltså gjort, i Sverige får man en papperslapp när de skriver för hand på den, och sen ska det skickas igenom andra gamla system. Här har de, tror jag, märkt upp varje burk. Så när man tar vaccinet så liksom skannar man av det och så åker det in. Så de liksom är proffsigare. Ja, de verkar inte uppdatera varje sekund i alla fall då. Men lite kul att se hur spännande saker och ting börjar utvecklas då. Och där borde vi kunna göra samma sak för runor. Vi säger då samma som den här runan här. Och så säger vi att den runan är samma som den här runan här borta. Och den finns då i Berga, Österåker, socken. Så det är väl lite spännande. Men det går att göra mycket, mycket mer. Och jag tror att man måste ha... Jag förstår inte varför man inte har byggt en egen kunskapsgraf för svenska museer och jobbar ihop. Det känns som digitalt. Digisam inte verkar kunna styra upp det, vilket det borde göras då. Och nu finns det ju lite nya projekt på den här stadens ansikte, så det kanske är där det skulle börja hända. Och det finns en bra start nu då med Wikidata-världen. Sen tror jag att det behövs enormt med nya kunskaper för att göra sånt här. Hittills tycker jag inte jag ser någonstans inom kulturarvet bra lyckade fall. Europeana var ett fall. De har väldigt mycket akademiker, tror jag, nere i Europeana, men de lyckas inte styra upp vad som skickas in till dem. De har inte det mandatet. Cerelibris, där sitter man i sin egen lilla värld. Men då har man alla bibliotekarier som gillar markformat. Det verkar som att man, även fast man startar projektet 2012, så sitter man fortfarande med textsträngar. Man kommer inte vidare. Det är väl ingen som frågasätter, om man har väl ingen tydlig kund, eller tror jag, till de här systemen. Så det blir liksom ett haveri. Men det är en lång historia. Ja, så funkar detta.